oletko soittanut noita biisejä, niin dissaako yleisö tavallaan ne esimerkiksi Country Boys-levyn biisit ja odottaa enempi backseatia ja Bad Boysia ja näitä? No sitähän se nyt on. No ole hyvä, Teijo. No niin. Ensinnäkin. Määrätyt biisit on pakko soittaa, ilmeisesti. Kuka ei huomannut, että ei soitettu Rock and Roll Staria? Niin. Niin, että ei se ehkä ihan niin ole. On, siis tottahan toi on toi sun kysymys, että täällä bändillä on 3-4 biisiä, mitkä ehkä nuoremmatkin ihmiset tietää. Ja näkeehän sen noista reaktioista, että mitkä niinku periaatteessa olisi aina pakko soittaa. Ei silti. Jos soittaa 3 niistä 4, niin se riittää. Ja vähän muun. Meinaatteko te jossain vaiheessa alkaa säveltään uutta materiaalia tai tehdä uusia levyjä? Mitä sä meinaat tuolla säveltämisellä? No, pusaamaan. Onko tämä kuvaavampi sana? No, se on oikein hyvä. Se on oikein hyvä asia. Itse asiassa tämä orkesteri on tehnyt sen ensimmäisen levyn niin, että ne biisit oikeasti oli olemassa ja sen jälkeen se on ollut aina enempi vähempi pusaamista. Se, niin kuin kaikki nämä taiteilijat sanoo, mutta se ei tiedä. Tässä nyt ratsastetaan tätä nostalgia-aaltoa tai jotain. Mutta joku tästä. Sulla on myös ura himmissä. On joo. No sehän on kiva. Se on tosi kiva. Mitä sä saat tästä, mitä him ei sulle tarjoa? No en mä tiedä. Kaikki rajautit. Niin joo. Vitusti fydyy. Minkälaista palautetta sinä olet saanut tuosta levystä? No, aika ristiriitaista. Kaikki lehdethän sen on dumannut ihan suoraan. Mutta kyllä jotkut on sen tajunnutkin ihan, mikä se niinku bore on. Minusta se kuulosti siltä, niin kuin Black Sabbathiin olisi liittynyt semmoinen huono Elvis-imitaattori. Mitäs mieltä sinä olet tästä tulkinnasta? Joo, toi on kyllä ihan hyvä tulkinta. Meillä on aika erikoinen tämä porukka tässä. Haluaisitko vähän kertoa näistä sinun kavereista? En mä tiedä. Sairaalat miehillä on sairaat huvit. Miksi sulla on tuo naamio päästä? En mä oikein voi puhua. Mun ei pitänyt puhua, kun mä oon tää ihminen. Ai joo, anteeksi. Mun ilosarro kulminoutuu tähän seuraavaan hetken. 5 minuter. Vi tycker inte om att spela på festivaler. Varför det? Vi tycker om att spela på festivaler, men det ger ju en ganska om man som första, det är väldigt bra sätt att upptäcka ett nytt band på, till exempel på oss. Och sen ger det en ganska skev bild kanske. Vanligtvis på festivaler så är det väldigt dåligt ljudmässigt och allting. Så det tar, man har inte så lång tid på sig att sätta upp, eller vårt crew har inte så lång tid på sig. Så att det kan bli väldigt fel ljud utåt. Men vi gillar att spela på festivaler, men det är skitkul att gå och kolla på andra band. Jag såg just de här andra band som spelar här nu alldeles precis med trumpeter och grejer. Det var asbra. Det är kul att upptäcka. Det regnar. Ja. Upptäcka. Ja, vi kan ju ställa oss där kanske. Nej, inte dit. Där är med ljus. Vi går dit. Hyvät katsojat, täällä tänne tuli paha ilma. Niin tänkö släppa ut en live-skiva som är inspelad i Tokyo. Vad tror du, varför är Tokyo så jättepopulär?
Jag vet inte, det började ju för jäkligt länge sedan när man växte upp själv och kollade på alla liver som släpptes. Men då var det ju därifrån. Men det var mer en slump att Tokyo är så jäkla roligt att spela i. Japan i allmänhet. Och det är så bra publik och vi är så sällan där. Och dessutom så gör vi alltid någonting lite speciellt kanske när man spelar i Japan. Och det hade varit roligt att spela in det där och låta resten av världen få höra det också. Så det sättet vi gör det. Det är alltid kanske någon låt som vi inte gör i övrigt och sådär. Och lite speciella saker. Hyvät katsojat, jatkamme telttaa. Ei ole helppo. Senaste skivan handlar väldigt mycket om att du ska... Du är en person som... Vad ska man säga? Som blir väderbiten på något sätt. Va? Att du, ju längre du lever, du blir formad av livet. Du tar intryck av allting som är runt omkring dig och så formas du som person eller som föremål eller vad det än gäller. Då, va? Och sen är det beroende på var du kommer ifrån och beroende på varifrån allting är och så. Och det, så långt är det väl lite jag vill säga om det. Sen är det så jäkla olika hur man uppfattar den. Och det är väl det som är tanken också. Med musik och text. Att det är hur folk uppfattar den som individuellt. Och ingenting är ju fel. Liksom, utan det är olika. You've been playing for 20 years now, but you never really gained the mega success. Is it frustrating? Depends. I mean, it's never really bothered us, I guess. It's never bothered me. I mean, I don't care for all that kind of thing anyway. So, I mean, we just do what we do, and people are into it, and it's killer. You know? So, support of the fans is enough. Pretty much. I mean, I think you know when you're younger, and you're on TV, you get a bit of a kick out of it. But as you get older, I think you kind of realise that's kind of shallow in a way. For me personally, and you know, to play shows and to have people come out and support you, and to know that people are there for you is a lot more important than just 5 minutes of fame on TV, really. So. Around about 1998, we had some problems with our management, our record label. It was a big wake-up call, I think. We realised that for years we were getting shafted, to be honest, you know, we were. And we just sort of got involved with a lot of new people, a lot more enthusiasm around us. Did some tours, did a mini album of covers that we were into by demo bands. And the album title reflects all the things we've been through, I guess. You know, we got ripped off, whatever. It's not a new story. I mean, there's a lot of bands that have been through the same situation. And it was kind of weird because it seems to us that nobody wants to take us on tour. Everybody's kind of like, well, Napalm Death, they're a good band, but they're out there somewhere on their own, you know. And a friend of mine just said one day, he said, it seems to me like that you're like enemies of the music business. They just seem like a good title to call the album, I guess. Do you consider yourselves as enemy of the music business? To a point, yeah, because I think we do things off our own back. We don't play by the rules, and we don't... we do things against the grain, I think, you know. So, in a way, it's an apt title, I think, probably.